Rottrand i berget där. Nej, det är inte bättre. Man ser ett underpåslag. Nej, ingen har. Vad är det gamla linjen? Yeah.
väntad stor offensiv mot staden. Flera bilbomber i Samara samtidigt koordinerade attacker mot stadens polisstationer. En av bilbomberna fanns i en stulen polisbil och talas även om en granatattack mot en marknad. Ögonbara. Staden har framhållits som ett exempel på hur ordningen kan återställas i tidbomsfesten. Oh, my God.